Det hinner jag ju. De åker inte så fort de där. Men det blir bra. Jag använder koppling.
tror att det är något så här, jag inte på in det och så det är ju tyngre när man blir mer effekt och hålla, man liksom blir... Ja, precis. Ja, precis. Och det slår och det, man har ju kört, men... Ja, men det känns skillnad, eller alltså det är just... Man trycker på... Man kommer på högre varv och så. Precis. För det går ju bra, alltså det är inte... Jag fick inte... Ändå var ganska lågt i varv så där, det går ju runt. Ändå liksom. Ja. Ja, den är... Det går ju på... Man blir lite överraskad när man åker så fort så börjar man åka upp på en bakhjul. Bara, vad helvete! Ja, det var inte tufft. Men man är lite stum eller att... Man ska börja dagen med att prova sådana här. Det är så att man liksom kan hålla i det.